det, nu måste jag lägga på för nu kommer en omtagig intervju här. Ja, vi hörs. Hej. Tjena. Tjena. Hur mår du? Jag filmar alla jävlar ligger. Woho! Silver alltså. Ja. Det är sjukt bra ju. Mm. Hur var loppet? Du får berätta. Jag ledde ända fram till upploppet. Ja. Och sen alltså, det är precis vid sträcket vid mål där då kom den här finnen som vi besökte igår. Ja. Han tog guldet. Blev du arg då? Nej. Silver, det är tvåa. Det får jag vara glad för. Ja, det är hur bra som helst ju. Ja. Hur firade du efter det? Jag trodde först att eftersom att jag kom i mål först. Då trodde jag först att jag kom etta. Ja. Men när Leffe sa att jag kom tvåa, ja. och så såg jag på den här dataskärmen, ja. Att Dalek klickade tvåa. Ja. Ja, det är ju grymt. Ja. Ja. Medalj i Special Olympics. Ja. Det är stort. Mm. Så nu kommer jag hem med medalj. Har du fått den än då? Nej, det blir imorgon. Ja. Då blir det prisceremoni. Ja. Så du spexar lite då? Ja. Så imorgon får du stå och ta kort på mig. Ja, jag lovar. Gött.